Fy fan! Gustav, har du en cig? Jag ser många kvar, men jag ser bra i mörs. Jag får hoppa för att se om jag är här. Tror du att köra, eller? Nu så. Helvete, eller? Jag kör. Jag kör. Va? Jag kör, du kan inte köra. Gå. Full. Ja, men Gustav, kom igen. Nej. Gå runt. Gustav. Det är lugnt, jag har det under kontroll, okej. Åh, det är så här. Det blir bättre. Vad fan står det någon där framme eller? Det ska vara så jävla svårt att ta på sig reflexer. Nej, vad fan är det med människor nu för tiden? Får skrämma dem lite, Gustav. Kör så nära du kan. Jag tror inte du törs. Oh, för fan. Gör det snälla, säg att den här personen har nämnda. Fan, Gustav, fattar du hur körde det? Helvete. Alla jävlar. Jerry! Sug i den där skiten och kom hit istället för helvete! Jerry! Skynda dig! Ta hennes ben, vi måste vända på honom. Nej, fy fan. Ta hennes ben, kom igen. Skynda dig, Jerry, för helvete. Ta hennes jävla ben, vi måste bära henne på honom. Jerry har ingenting. Du får fan ingen puls! Han har ringt jävlar. Jag ringer efter ambulans. Vad fan är det med dig? Jag ringer efter hjälp! Vad fan tror du? Nu ska du lyfta jävligt noga med mig. Om du ringer nu så är våra liv över, fattar du? De är slut. Vi kommer att sitta i fängelse i resten av våra jävla liv. Fattar du inte det? Vem fan ska ta hand om våra familjer? Ska vi göra det från en jävla fängelse? Hur fan ska det gå till? Det var jävla olycksande så. Okej, jag har tagit några bärs och grejer, men vad fan, de kommer ju från ingenstans. Du såg det med. Jag kan i alla fall inte se det, vi hjälper, vi kan inte hjälpa dig. Vad fan? Vad fan lever hon? Hör du mig? Jag har hjärtslag, jag har hjärtslag. Öppna dörren. Vad fan ska vi göra? Ja, vi tar med henne till hotellet, för fan, inte så jävla långt bort, okej? Okej. Okej, vi måste få av de här blöta kläderna, okej? Ta täcket. Gustav, tror du någon såg oss? Jerry, gå bort från fönstret. Ingen har sett oss, okej? Fan, vi måste få ni till sjukhus. Gustav. Om vi inte vill
får polisen inblandade så kan vi väl dumpa henne vid sjukhusentrén och så sticker vi fort som fan. Ingen kommer att fatta att jag har gjort någonting. Alltså det är alldeles för riskabelt, fattar du inte det? Alltså det är fullt med kameror överallt på ett sjukhus. Vet du vad, det finns ju inget sjukhus någonstans. Men ska vi låta henne ligga här då? Hon kommer ju dö om vi inte gör någonting. Det är så jävla orättvist. Vi förtjänar inte det här. Så vi menar ju ingenting illa. Okej, jag måste bara tänka. Gustav. Håll käften, låt mig tänka lite, snälla Jerry. Fan, mina cig. Jag måste ha mina cigaretter. Jag tror jag glömt med bilen. Jag kommer alldeles strax. Och du tänker inte ens tanken att använda telefonen när jag är borta. Fattar du det eller? Bra. Jag är så ledsen för allting som hänt där tjejen. Alltså det är... Jag lovar, det var inte meningen. Jag såg det efterförrän, så det var för sent, okej? Okay? Gustav, jag fixar det inte längre. Jag börjar se en massa saker som inte finns. Håll fast den. Håll fast den. Håll fast den. Vad är för fel på den? Jag har ingen aning. Jag vet inte. Vad ska vi göra? Fan, vi måste ringa en ambulans. Okej. Okay. Okej. Okay. Ring, för fan. Vad fan var det där? Vakna, alltså du kan inte dö nu. Vakna, snälla, börja andas igen. Kom igen. Vakna, det är för helvete. Så. Hör du? Jag måste städa upp här. Jag måste fixa det. Nej. Jag kommer inte att städa någonting, Gustav. Det är slut nu. Vi lägger ner. Jag ringer polisen så får de städa upp. Jag fixar inte. Du har rätt, Jerry. Det är fan över, alltså. Det är en jävla tragedi för alla inblandade. Håller med dig. Men jag ser fan ingen anledning att jag anmäler det här nu. Alltså, en olycka har redan förstört ett liv. Om vi ringer och anmäler det här nu så kommer det bara förstöra fler liv. De som betyder mest för dig och mig. Våra jävla familjer. Alltså, du och jag är den enda som vet om vad som har hänt den här stackars tjejen. Som jag ser det så har vi faktiskt en möjlighet att bestämma hur fan det ska sluta. Är du med på vad jag menar? Okej. Okay. Vi gör så här. Du linjer in här i täcket där. Så drar jag ut, startar bilen, så drar vi här från 5 minuter, så blir vi av med all den här skiten, så tittar man mig tillbaka sen, fattar du? Okej? Okay. Bra. Helvete. Vad är det? Fan, är kroppen, Jerry? Vet inte. Du vet inte? Nej. Hon jävlas med mig nu, Jerry. Det gör jag inte. Jag var på toa och sen var hon borta när jag kom tillbaka.
Nej, men då har vi säkert rest upp och gått härifrån. Jerry, vad fan är kroppen? Jag vet inte! Herre jävla! Jerry, du stannar här för jag går ut och tittar lite, okej? Jag är jävla glad att du lever. Vi trodde du... Det var en olycka. Vad har du på mig? Jerry, för helvete. Vad fan? Vad fan? Du ska ju för fan vara död. Vad jävla tricks, vad fan? Det är precis som du sa. Det här var bara en hemsk olycka. Visst är det roligt ändå? Hur saker kan bli ibland. Ni var bara på väg hem medan jag hängde på mitt favoritmatställe. Den tragiska sanningen i den här tragedin är att det enda ödet låter oss bestämma. Så det är hur vi ska ta hand om dessa svåra beslut. Ikväll till exempel. Efter att vi blev introducerade. Så trodde du att ni var mördare. Men som ödet ville det, så lever jag. Och även om ni inte längre är mördare, så ser en framtid fortfarande inte speciellt ljus ut. Därför att slutändan, när allt är klart, så har ödet bara gett mig en god bit mat.